Ja, ni har ju hört mycket av det här redan. Det är ju tråkigt att jag var sist och drog den presentationen. Så vi hade då, 2005 var det första gången vi började kika på den här Clearcube. Eller gör någonting annat ska vi sälja. För det var inte Clearcube som var det liksom primära. Det visste vi knappt att det fanns. För vi hade ett mäklarrum, det satt en jäkla massa mäklare där. Och så fanns en jäkla massa skärmar och en jäkla massa datorer. Ni vet vad traditionella mäklarbord med kylvatten och grejer. Och kondensproblem, det var varmt och kallt och vartannat. Och så flyttade de ju. Någon beskrev ju här att man jobbade i grupper och så nästa vecka jobbar man i en annan grupp. Och vi har ju också åkat ut folk som har studsat mellan stolar på grund av felaktig karma. Man gör inte riktigt bra saker på den här platsen så man flyttar någon annanstans. Och den personen som sitter där flyttar någonstans och trivs inte på ja, det är som ett stall med hästar ungefär. Man, olika personer trivs med varandra så här. Det här är ju arbetsmiljö då. Det fanns användare, det var varmt. Det var burrigt, det var ganska stökigt. De här personerna och personalgruppen har också förmåga att inte utnyttja lunchställen. Man hämtar en tallrik, en påse, sitter och äter på sin arbetsplats. Det är mer för att man tappar ner lite på golvet. Inte tar upp det. Och de som har fått ställa upp det, de kommer inte riktigt på. Det är en massa sladdat, man vågar inte riktigt. Och datorerna, de stod där under borden och staplade på varandra. Det blev ju varmt då också och det var dammigt och skitigt. Vi upptäckte väl att vi köpte de här och skulle ha dem på 36 månader, men så länge höll de av. De rörde sig nog 1,5 år så började de knaka betänkligt. Och för supporten då, det är lite mer det den här bilden är till för att beskriva. Det är han Mike Rowe, Dirty Jobs. Det var ungefär så det såg ut på supporten. Inte speciellt trevligt helt enkelt att krypa, ofta i ganska stressade situationer också. När någon satt med fötterna på ryggen på honom och sa att bottom line, I can't trade while you do this. Och topline var att ge fan en spaghetti i PC. Så, vi hade något slags mål med den här förändringen. Och det är egentligen bara att ta förra bilden och kopiera och göra om det på en målbygd istället. Vi ville få lite bättre temperatur i mäklarhallen. Vi ville få ner ljud. Vi vill se till att det blir bättre plats både på och under skrivborden. Vi vill kunna genomföra flyttarna, helst under kontorstid, för oftast görs det på kvällar och helger. Vi vill köra datorerna i en miljö som är anpassad för just datorer. Vi hade sett att servrarna mådde bra och stå i speciella rum, så rimligen borde det gälla för PC också. Elbekylning, rent och snyggt, brandsläckning och säkerhet, det har redan nämnts där. Och sen kunna ersätta eventuella maskiner som går ner lite snabbare än vad vi gjorde. Nu hade vi tidigare ett lager med färdigträffade maskiner som man bar ut. Men bara att koppla loss en maskin som det skulle vara var en viss risk om man skulle dra i rätt sladd. Som att du kopplade ur en annan maskin som fortfarande fungerade. Och sen försökte du få på vilken sladd man egentligen hade dragit ut. Så det tog 5-6 minuter innan man kom på att man fick upp alltihopa igen. Och bar ut den som man inte ville ha kvar. Så vi körde den här första installationen 2005. Vi valde Clearcube för det var ITF-konstruerade att här har vi en bra lösning. Och vi trodde på dem efter lite övertalning. Så vad vi fick göra, det var ju ett sovrum. Vi pratade om att här var det ju en distansproblematik. Man var tvungen att ha grejerna ganska nära slutanvändarna. Nu hade vi ett sovrum på samma våningsplan som mäkleriet till all lycka. Så det var väl egentligen bara att ställa in ett par rack där och dra en jäkla massa kablar. Och installera de här racken och bladen och grämt bitarna. Det funkar alldeles utmärkt det här. Användarna var jättenöjda, det blev nästan tomt på bordet. Vi kom så långt så att vi bestämde oss för att kasta ut de här gamla mäklarborden, de stora kolosserna. För att det var så gott om plats och det började komma upp så här ergonomiska önskemål. De mäklarna ska höj- och sänkbara bord. Och just då fanns det inte så mycket höj- och sänkbart i rena mäklarmiljön, den typen av bord. Fanns det så jättedyrt. Så gick det en vanlig sån här skrivbord det här. Och det gick oväntat bra. Enda problemet var att det blev tungt i bakkant. Man hängde upp en jäkla massa skärmar på den här vanliga skrivborden. Så det var nästan som de stod så här i början att vi fick balansera upp dem. Oväntat sidoeffekt. Det blev lite kallt i mäklarrummet. Man tog bort alla elementen. Det fick man ju återhjälpa med någon typ av ventilation.
Sen kan vi då i backspegeln se att det vi trodde faktiskt infriades. De här datorernas livslängd, de där fördubblades. Jag pratade om 1,5 år förut. De här kärnorna vi kör från Credigroup har faktiskt hållit de här 36 månaderna. Med något enstaka undantag. De här flyttarna genomförs numera mycket enkelt. Fortfarande är problemet att alla arbetsplatser inte är helt standardiserade. Det är något vi på IT jobbar på, men inte har riktigt samma kvar att använda. Det finns något på 3 skärmar, det finns något på 6 skärmar och allting däremellan. Så det är inte bara att flytta en dator, ibland är man tvungen att släppa med sig på skärmar också. Ja, att miljön blir bättre, det kan vi nästan räkna ut utifrån det här. Det känns mycket, det blir väl mycket, mycket trevligare med att jobba i. Och sen har hantering av hårdvaran, det här springet med typ en CD i bakfickan är uppfört helt och hållet. Utan nu är det ju mer att man har orkat lära sig allting, så vi får hjälpa med i alla fall. Men det blir en sån spring, med applikationsspring, det är hårdvaruspring. Men här var det 2005 och tiden går ju fort, det vill man inte riktigt erkänna för sig själv. Men jag har i alla fall blivit 4 år äldre sedan dess, vilket är olyckligt i sig. Så att det här gamla uppsättningen börjar närma sig någonstans av end of life. Samtidigt så var det så lyckligt att vi tänkte byta kontor. Så vi hade ju den här gamla utrustningen på Gustav Adolfs torg. Och i september i år var det dags att vi skulle flytta över till Regeringsgatan. I samband med det så var det då lämpligt att byta ut den här miljön. Nu kände vi till Clearcube den här gången mycket bättre. Vi visste också, eller hade en känsla av att det inte var den billigaste lösningen. Och i och med att finanskrisen och annat som hände på Carnegie ställde till det, så var vi noggrannare med att titta på en kostnadseffektiv lösning. 2005 var inte det här något problem. Fick man ut till den, vilket är snyggast färg, vilket ser bäst ut, en bra spelställ tar vi. Den här gången var vi tvungna att räkna lite annorlunda. Vi tittar också lite större krav, det här med business continuity. I och med att vi har flyttat till ett kontor så har vi högre krav på det. Förut kunde vi låta de två kontoren, det är på Västra Tejusgatan och Gustav Adolfs torg, backa varandra. Även om båda ligger olämpligt nära UD. Vi vill få större möjlighet att centralisera hanteringen av det här. Det har inte bara att göra med Stockholmskontoret, utan vi har kontor i Göteborg och Malmö och lite andra ställen runt om i Norden och i världen. Prestanda är ju alltid ett kärt ämne på den handlagården. Så vill vi utnyttja den befintliga infrastrukturen, så vi inte håller på att bygga en massa special för det här. Det kunde vi då göra med hjälp av PC och IP. Plus att vi vill bibehålla en arbetsmiljö vi ändå hade skapat. Det var de kraven på en ny lösning 2009. Så då började vi titta på lite olika saker. Vi tittar inte bara på Clearcube. Vi tittar också på att återinföra den med stationära PC. Vi tittar på lite andra varianter och ställer dem mot varandra. Två lösningar testades lite mer grundligt. Det var inte att köra stationära arbetsstationer, utan det var Clearcube och en lösning som byggde på RGS. Men valet för projektet i slutändan. Främsta anledningen är faktiskt det jag har pratat om här. Teradish och PC over IP. Och anledningen till det är främst att vi då kommunicerar över lite större avstånd. Plus att den inte drar någon prestanda från CPU. Teradish är ju hårdvarubaserad kommunikation. Medan RGSM var mjukvarubaserad. Köpte vi 4 quads-maskiner så gick en av de här kodlarna. Den gick åt helt enkelt till att emulera. Sen kunde du utnyttja den befintliga infrastrukturen med IT och så vidare. Vi tittade då även på hur så att säga, hela konceptet såg ut. Kunde konstatera att Clearcube i sig var relativt dyra, den här bladen, relativt de andra lösningarna. Däremot var infrastrukturen, istället för rack och annat, ganska billigt. Vi såg också att vi fick ut bra prestanda ur den modell vi har idag, det här A1410. Den vet grabbarna som jobbar med mycket mer idag, jag vet att den heter A1410. Vi fick en bra hantering av flera skärmar, vi kör de här 4-skärmsmodulerna. Vi har hittat den här managementmodulen för att hantera den här centralt och koppla blad till användare. Vi såg också en möjlighet att fösa ut det från övriga kontoren. Kan konstatera att det är absolut ingen teknisk fråga idag, däremot är det en politisk fråga. Men det har ju alltid fungerat som en ganska
decentraliserad organisation, så det finns många PC-kramar ute i vår organisation som inte är ett dugg intresserade av att lägga över i Stockholm. Tekniskt fungerar det, nu har vi fått en företagsledning som i alla fall har för avsikt att sätta sig på de här lokala småpåvarna. Vi får väl se hur det går. Det finns de också som har försökt förut. Och så har vi lite större flexibilitet att skapa, hantera olika katastrofsituationer. Det vill säga, kan man handla kanske med en sån här